Läser. Vill du se ett grepp? Nej. Vill du ha sex? Nej, jag vet inte varför jag kom. Om du vill ha det så kan du komma in, annars vill jag vara ensam. Du har ju bara sett en film eller något. Porrfilm? Nej, en mini. Nej, sex eller ensam. Kan vi inte göra det sex? Bra, kom in, klar dig. Okej. Meddelande. Fick ett meddelande i din telefon. Pratade du om Elin? Det är såklart. Hur du drev din lilla syster till självmord, bland annat. Det gjorde jag inte. Inte? 14 är en besvärlig ålder. Jag och pappa är i fängelse. Lite klent psyke. Helt utlämnad till en känslokall, störd syster. Ska du slå mig? Ja. Alltså, du kan inte skada mig mer än du redan har gjort. Se på mig. Se på mig. Stackars, stackars flicka. Hej. Hej. Var har du varit? Rättsmedicinska. Har du hört om Lukas? Ja. Ja. Han blev skuldig för en ögonen på mig då. Ja. Död i min arm. Var det han som smsade dig i morse? Nej, det morse. Det var ikke ham. Er det nat, mener du? Ja, den sms jeg fik i nat, det var fra ham. Ja, ja. Jaha.